läktaren mitt emot. Özdemirok, Skenderovic. Slår långt mot Felic. Som är så bra, som är så bra! Och han gör 3-2! Vilket byte som Syrianska gör! Och är det här segermålet nu? Och tystnaden byts ut mot det här brålet på Södertälje Arena. Kenneth Andersson vibbar där hemma, jag vet inte.